Linda ska äta en squid. Och hon ser ändå ut att vara ganska nöjd. Ja, puss på dig älskling, du äter squid för första gången, hur känns det? Den fastnar lite i halsen, men det är mera för att jag ser vad det är jag äter. Den smakar helt okej, som räka fast lite segare. Ja, en squid alltså. Ja, precis. Så. Att rekommendera. Puss, puss.